6108 eller 6106. Pol hävdar följande. Är det sant eller falskt? På en horisontal linje har alla punkter samma x-värde. Och på en vertikal linje har alla punkter samma y-värde. Okej, vi börjar med det horisontella linjen. Så har vi 1 här, har vi 2. De har olika värde. 4. Men däremot i y-värde har de samma värde. Det är 0 hela tiden. Så här är det 0 och 1. 0 och 2. 0 och 3. Förstår ni? Så x-värde är likadant. Och vi ska titta på vertikal linje. Har alla punkter samma y-värde? Nej, vi har 1, 2, 3 där. Men däremot här har vi samma värde. 1, 0. 2, 0. Det är 0 allihopa där. 3, 0. Och sen och så vidare. Som ni ser. Så i A svaret är falskt. Det ska vara tvärtom. Det ska vara så här. På en vertikal linje har alla punkter samma x-värde. Och på en horisontal linje har alla punkter samma y-värde. Som vi har sett här. I B. Alla punkter på x-axeln har y-värdet 0. Okej. Okay? Som vi har sett nu där. Det är sant. Och alla punkter på y-axeln har x-värdet 0. Och det är sant. Så det är sant.